Vi fick chansen att göra ett examensarbete och utveckla en autonom drönare där vi är 6 ingenjörsstudenter som gjort detta under vårterminen 2018. Upplägget var att det var en tävling som man annonserats ut från USA, universitetet i USA, och det gick ut på att skapa en drönare som kunde söka av ett område efter en specifik eller ett specifikt föremål och sen plocka upp den. Vi började i januari och redan i mars så skulle en utslagstävling vara där det var man skulle skicka in en simulering på ett autonomt beteende för en drönare. Och vidare därifrån så skulle 6 team bli utvalda. Och där kom vi vidare till finalen som gick i Arizona i maj. Det som har drivit oss är egentligen att vi aldrig någon av oss sysslat med drönare innan och alla har stort intresse för teknik och autonoma fordon. Vi har haft vissa motgångar, men det har liksom lett till bra saker. Vi hade lite problem i början med koordinatsystem med drönaren, hur den skulle flyga och lite sånt. Vi hade några krascher och vi hade också att den attackerade oss en gång. På plats i Arizona så var det en tävling som pågick i 3 dagar. Den inleddes först med en kalibreringsdag och sen hade man 2 dagar på sig att göra så kallade scored attempts till den här operationen som skulle göras. Söka av och plocka upp ett specifikt föremål. Det var 4 lag totalt i tävlingen, varav vi var från Halmstad. Sen var det 3 stycken lag som var från stora universitet i USA. Ja, det som hände på tävlingen var att vi hade lite motgångar där med. Vi hade lite värmeproblem i vår drönare. Vi fick inte kontakt med den på det sättet som vi ville. Så vi fick inte så många körningar i Arizona, men avslutningsvis gjorde vi ett väldigt bra körning som gav oss andra placering. Vår grupp består av 6 stycken ingenjörsstudenter, blandat av 2 stycken dataingenjörer, 2 stycken mekatronikingenjörer och 2 stycken elektronikingenjörer. Vår drönare är en egenkonstruerad drönare bestående av ett flertal olika komponenter, där bland annat kameror, sensorer, datorer, mikrokontrollers och också har vi en autopilot som är grunden till hela alltet. Vår drönares upplockningssystem består av gripklor. Många andra team i Arizona hade både magnet och krokar för att plocka upp och våran stack väl ut lite i mängden där och amerikanerna var väldigt nöjda över den konstruktionen. Så vi plockar upp med, det består egentligen av 2 gripklor, ett par inre som greppar först tag om föremålet vi ska plocka upp och sen ett par yttre som stänger sig efter vi har stigit upp i luften. De yttre fungerar också som ett landningsställ. Resan i Arizona bestod av flera tuffa dagar men också väldigt roliga dagar. Framförallt var det kul att se hur andra hade gjort sina drönare och sen var det fantastiskt att träffa andra universitet och lära känna dem. Det vi inte hade räknat med var att i Arizona stod solen väldigt rakt upp. Så den lyckades att identifiera sin egna skugga då den var inledd för att leta upp andra drönare. Detta resulterade i att den försökte då gå ner och landa på sig själv. Det som hände härnäst är att vi kommer visa upp våra drönare på högskolan i Halmstads examensmässa. Och sen kommer vårt lag, eller vårt team, splittras och vi kommer be oss ut på arbetsmarknaden. Och där vissa kommer gå till Stockholm, vissa kommer gå till Göteborg och någon annan kommer gå till Örebro.